Ja, det känns som att alla andra får arbetsro. Det känns som att det är ni som blir med på film. De tryckte på de den här jävla filmen. Gick han offline? Ja, vad fan? Skulle de söka på internet, då skrev de inte nej. Sen så vet jag att de skulle söka på söka. Sök KK. Så var det ju. Just det. Jag kommer ihåg. Jag också var med.